Hej och välkommen till Odlings-TV. Idag så befinner jag mig ute på Gröna Rehab ute i Botaniska trädgården i Göteborg. Och med mig här så har jag Eva-Lena Larsson som är verksamhetschef ute på Gröna Rehab. Och vi tänkte höra med henne lite, vad är egentligen grön rehabilitering? Och varför mår vi människor så bra när vi är ute i naturen? Att naturen har en fantastisk förmåga att lindra stress, ångest, oro och depression, det vet vi. Det finns jättemycket forskning som visar detta. Men forskarna har några olika tankar om varför det är så. Och det finns ju olika teorier. Några teorier talar om att det handlar om att när man läser eller är i en stad eller fokuserar på andra människor så använder man den riktade uppmärksamheten som är väldigt krävande för hjärnan och tar mycket energi. När man är i naturen till exempel eller tittar på en fågel eller på en blomma så är det den spontana fascinationen och den ger energi istället. Så att det är lite grann så vi tänker runt många av aktiviteterna på Gröna Rehab, att man ska locka fram den här fascinationen och glädjen i livet igen. Sen finns det en annan teori som heter biofilia-hypotesen, som är en stor teori. Och en liten del av den förklarar varför vi människor reagerar så starkt på natur som vi gör. Och den säger så här, att naturen till viss del är förprogrammerad. Vårt sätt att reagera på naturen finns i våra gener. Därför att vi i alla generationer har levt i naturen. Om vi tänker så här att vi har varit människor i 50 000 generationer. Det låter lite svårt faktiskt att tänka sig hur mycket 50 000 generationer är. Men om man säger så här att vi har varit 200 generationer tillbaka, då är vi i stenåldern. Och det är 4-5 generationer till industriella revolutionen. Så att alla våra förfäder har ju levt i naturen. Och då säger biofilia-hypotesen så här att naturen, där behöver vi inte vara påkopplade hela tiden, utan den är förprogrammerad. Den finns där ungefär som en kuliss. Och där kan hjärnan gå ner i varv. Och det där är ju någonting vi kan utnyttja i vår egen vård för att må bättre själva. Och det är också någonting som man kan använda i rehabilitering av människor som har drabbats av stressrelaterad ohälsa. Och det är så vi jobbar på Gröna Rehab. Vi har 2 stycken i personalen som har en grön bakgrund. Här finns en trädgårdsmästare och en biolog. Men det är 2 gröna personer med ett stort människointresse. Och så finns det som finns mer i den traditionella rehabiliteringen. Och vi har 2 sjukgymnaster, vi har 1 arbetsterapeut och vi har 1 psykoterapeut. Och alla hjälps vi åt för att hjälpa de här personerna på allra bästa sätt. När jag träffar deltagarna här på Gröna Rehab så träffar jag dem som naturguide. För det har jag jobbat tidigare i livet, så att vi är ute och går i Änggårdsbergen, deltagarna och jag. Och då går vi ganska långsamma promenader och tränar lite grann på att vara här och nu. För ofta är det ju så att man kan bekymra sig för det som har hänt eller för det som komma skall. Men det här att vara här och nu där livet faktiskt pågår, det är någonting man lite får träna på. Och då är naturen väldigt, väldigt bra, för den fångar våran spontana uppmärksamhet runt omkring saker. Så när vi går i naturen så går vi ganska långsamt. Vi tittar på blommor, vi vänder på skalbaggar, följer årstidernas växlingar. Och så småningom så blir man faktiskt lite grann här och nu i den här fascinationen över livet som pågår. Och vi har ju våra fantastiska årstider här i Sverige. Och vår och sommar är ju väldigt intensivt i naturen. Och sen på hösten så börjar det bli lite lugnare och sen är det vinterns vila. Och det är lite så vi ska ha det i våra liv också. Vi kan leva jätteintensivt och stressa, men vi måste också ha perioder av återhämtning. Och där måste vi vara lite kloka själva. Där måste vi medvetet lägga in dem. Hur bra chef man än har så är det nog inte så att den säger att nu får du
försöka ta det lite lugnt här när du har ansträngt dig så här mycket för det här projektet. Utan man får försöka själv där att ta med dig i beräkningen om man kan. Nu har vi här på Gröna Rehab hållit på i 10 år snart och jobbar med personer som har stressrelaterad ohälsa. Och när vi tittar i statistiken så är det så att 93% går tillbaka till aktivitet igen, till arbete eller studier. Och tittar man 6 månader, 1 år eller 18 månader efter att man har slutat hos oss, så är det fortfarande 93%. De som kommer hit, de kommer att göra en resa där de möter sig själva. Kanske funderar över sina livsval och funderar om man kan tänka annorlunda runt olika saker. Och det är en enorm förmån att få lov att jobba här på Gröna Rehab med de här människorna. Och det här att få följa dem, de kommer i ett skick, i en period i livet där det finns mycket tankar om saker och ting och de kanske inte mår jättebra. Och sen lämnar de oss som helt andra människor på väg ut i något annat och få följa den här resan. Det är fantastiskt.